Ja, tjena vloggen. Tängan är. Jag tänkte väl göra en vettig, någorlunda vettig recension av de här två sågarna nu. Förra inlägget här på, det var mer en kombinationsgrej. Nu kör vi en renodlad recension. Jag är inte så bra på recensioner, men jag kan ju ge mina åsikter i alla fall. Trailblazer Survivor. Hur är det, tycker du, mot den andra? Nej, jag vet inte. Vi får nog spänna blåtet lite till. Ja, det måste man göra. Det är därför det är en spännskruv där, vet du. Trailblazer Survivor Eka kombisåg. Hur fäller man ut då? Jo, vi börjar med Survivor. Då sitter bladet där inne. Drar man ut det först, det gör jag i alla fall. Vrider då upp ändarna på det här viset. Sätter då ena i det. Och andra i det borta. Svårare än så här. Jag drar inte fast, så blir det då. Kan ni väl dra fast. Så det finns en spännskruv här. Som man använder. Så. På det viset. Och så blir den. Eka kombi så. Fäller man upp här. Spänner ner det. I det sitter sågbladen. Spänner man upp den. Fäller ut bladet. Plockar den. Så. Fäller ner här. I helvete är den. Där är den. In med den där. Så, sätter man fast den där. Handtaget där. Spänner ihop den på det viset. Och där har man den då. Totallängd på de här två då, Survivorn här, ska då vara ungefär 320. Vi tittar om den är det. Fel totallängd 380, alltså 38 cm. Och på Eka så är den 430, alltså 43 cm på Ekas och 38 på såg. Då kommer vi till sågblad. Då ska det då enligt spes vara 320 på Survivorn. Ja, det är det mellan 320 och på Ekan ska det då vara 420. Men det var ju lite optimistiskt, för då hamnar vi ju där. Sågbladerna här, bladen tycker jag är ungefär lika bra alltså. Jag kan tänka mig att denna var kanske lite mer aggressiv, men i stort sett så är de ungefär lika skarpa, lika bra. Vikten, Survivorn väger 239 gram. Enligt knivbutik.se. Jag har inte vägt den, men jag litar på att det är så. Eka kombisåg väger 360 gram. Det är då cirka 120 gram till det då. Men när vi pratar sågar så är det ju liksom... För mig är det hugget som stöcket. Det är två snusdoser liksom, så är det... Om man ser skillnad. Men då tror jag hellre med två snusdoser. Men det är den här priset då på de här, innan vi kör liksom på de hårda värdena. Priset för den, jag såg nu på Jula, 299 kronor. Finns säkert på andra ställen också, självklart. Men 299. Den här kostar, det finns bara på ett ställe i hela Sverige och det är på knivbutik.se, 539 kronor. Det vill säga, ja, det var det. Nu kommer vi till de roliga sakerna här. Om de då är ungefär lika lätta eller jobbiga att fälla upp. De är ungefär lika bra på sågbladet. Har ungefär likadan yta. Om ni ser där, ungefär lika lång yta att såga på. Och de väger ungefär lika mycket. Vad är det då som skiljer dem åt egentligen? Ja, jag ska göra en liten illustration här. Bloggen. Om vi nu lägger den här sågen rakt, handtag mot handtag så här. Så håller jag bara upp den på det här viset. Så hoppas jag att det framgår här nu. Liksom vad som är skillnaden på dem. Ni ser där. Momentet är enda skillnaden. Jag illustrerar det på följande sätt också. En målarburk.
som går ju då precis igenom här, va? Går här. Hur långt kommer man här? Där, mina vänner, har ni den stora skillnaden på dessa två sågarna. Därför så förordar jag naturligtvis den här sågen. Tycker man då att den här är värd då 239 kronor mer, då köper man denna, absolut. Har man inte råd av något orsak att pynta de 239 kronor extra, så får man köpa den. För den kommer man långt med. Jag har haft den i många år och kommer jättelångt på den. Och jag är helt med den, men den här vinner alltså. På grund av momentet. Så. Där ser ni skillnaden på momentet. Man kan alltså använda hela vägen här. Så den är ju lite bättre faktiskt, tycker jag. Vad tycker du, Sandin? Ja, jag håller med. Ja, då timber! Nu kommer den här. Nu kommer den. Åh jävlar! Där kommer han. Den här sågen, den här så kallade spännskruven där. Den är ungefär anpassad för en femårings händer, va? Så den kunde de ju gott gjort lite större, tycker jag personligen. Sen är handtaget, men det kan man ju justera själv med vad som helst, parra eller grepptejp eller någonting. Men just spännskruven. Jag tänker mig mer på om det kanske är kallt ute och man har på sig handskar och grejer och ska upp den här. Så håller på att mösa med den. Det blir jobbigt. Men det är också enda negativa med den här sågen. Fruktansvärt bra såg. Rekommenderar den skarpt. Från Tengan, over and out.